var arbetskamrater, fröken Johansson och jag. Och inuti affären kom till oss en vacker dag. En herre som var stilig med en röst så underbar. Och båda två så undrar vi vad detta var för kar. Fröken Johansson serverade mest en kaffetår med dock. Men när han kom in, hon i affären allt dyrte upp. Innanför den lilla disken båda drömmande vi gick. Men jämt så blev det fröken Johansson som expirerat dit. Fröken Johansson och jag, vi tittar snett upp på varann. Vi ville ju så gärna veta vad det var för man. En dag han så berätta att han satt upp på kontor. Och att hans far var direktör med en fabrik så stor. Och vi drömde ju om pengar, bil och stuga ner vid sjön. Innerst ut i våra hjärtan hade vi ju samma bön. Men jag tänkte, om han friar blir det knappast mig han tar. Det är nog säkert fröken Johansson som största chansen har. Han var mycket, mycket stilig och bar sten ut i sin ring. Och båda två så hängde vi på oss dingle, dingle, ding. Man krusade och fjäskade och målade sig så grann. Och osams blev vi därför att vi älskade samma man. Fröken Johansson var tjusig, hon var vacker som en dag. Hennes näsa den var böjd, hon hade rena anletsdrag. Men jag själv var lite runnet och min näsa peka upp. Till slut förstod jag att för mig det inte längre fanns något hopp. Ja, han kom och gick och hälsade men sa det ingenting. En dag var fröken Johansson en fin förlovningsring. Och från den stunden blev det slut på vårat puttra sju. De gifta blev och hur det gick ska ni få höra nu. Fröken Johansson, hon ångrar sig, det kan man ju förstå. Ty det var en sol och vårman som hon råkat träffa på. Jag står ännu bakom disken och jag känner mig så glad. För om till mig han hade friat har hans offer varit jag. Jag står ännu bakom disken och jag känner mig så glad. För om till mig han hade friat har hans offer varit jag.